Arbetet med utställningen Rymd, A Swedish Space Odyssey, ställde Riksutställningars tekniker inför många intressanta utmaningar. På två av utställningens flexibla moduler visas rullande texter som lyser upp träkonerna från insidan. Oskar Engberg, sakkunnig inom medieteknik på Riksutställningar, förklarar hur det fungerar. Alltså, det som används bakom faneret kallas för LED-matriser. Och det består då av ett antal små lysdioder, smarta lysdioder. Så varje sån lysdiod är en pixel i den här displayen. Okay. Och då sitter de då hopmonterade på ett kretskort. Och då är det då 30 stycken i bredd och 22 i höjd. Och det motsvarar då ett 4:3-format, alltså den gamla tv-storleken. Och det blir en väldigt lågupplöst display, men det går att göra enkla texter eller lägga upp enkla symboler med det. Trots den låga upplösningen är LED-matriser en variant av digital skyltning som har klara fördelar framför dataskärmar och projektioner. LED-matriserna är ljusstarka, tål att monteras utomhus och kan kopplas ihop till väldigt stora displayer. I den här utställningen användes tekniken med digital skyltning för att förmedla innehåll direkt från utställningsmodulen. Men man kan även tänka sig andra användningsområden. Ja, i och med att det blir en dold installation så kan man ju använda den för att skapa effekter där man inte förväntar sig att det ska finnas text eller bildinformation bakom väggar eller liknande. Kan jag även använda det utåt. Ut i entréer eller fönster eller liknande för att få presentera information om utställningar eller museet ut mot utsidan av museet. Varje sån här liten diod har då in- och utgångar för ström plus och minus 5 volt. Och sen har den då in- och utgång för datatrafik och en klocka som håller reda på frekvensen. Signalen kommer in här, går vidare så här som en orm som ringlar sig neråt. Och då är de lödda, hoplödda här i serie med varandra. Och det är liksom ett flexibelt kretskort med ett antal lysdioder på. Det har då en ingång där, en utgång där och så matning för strömmen. För att just den här är en väldigt ljusstark variant så att den ska kunna lysa igenom faneret. Har då ett nätaggregat som är på 120 watt. De här kan man då koppla ihop i serier och skapa stora, mer högupplösta LED-displayer då, som man tänker till exempel en sånt som man kan se på en fotbollsmatch eller liknande. Och sen så är det en liten spelare. Den har ett minneskort. Den har ingång för strömförsörjning. Och sen så är det styrsignalen som kommer här. Där en grön och en gul kabel, det är klocksignalen och datasignalen. Sen finns det även en in- och utgång här. Och det är för att man ska kunna synka ihop flera sådana här spelare ihop då. Så att man använder, jag tror en sån här spelare kan driva ungefär 2000 pixlar. På den här plattan är det då 22 gånger 30, alltså 660 pixlar. Så den skulle kunna driva 1300 pixlar till eller något sånt där. Men sen behöver man då en ny spelare. Så men om man vill bygga stora displayer kan man linka ihop ett antal sådana spelare och displayer. En fördel med LED-matrisen är alltså att den är ljusstark och därför kan lysa igenom till exempel en vägg, ett tak eller en fanerskiva. Olika effekter uppstår beroende på vilket material man använder, men också avståndet till materialet spelar roll. Antingen kan man göra så att man använder en opalplexi och lägger över eller liknande. Och genom att man varierar avståndet från lysdioderna så kan man skapa en effekt där det blir mer suddigt om man inte ser de individuella pixlarna. Om man närmare så ser man ju pixlarna. Men då blir texten skarpare istället. Och vi har jobbat med björkfaner i det här fallet. Då blir effekten sådär.
Så här kan man då tydligt se hur björkfaneret filtrerar ljuset från LED-panelen och gör att det blir... Den tar ju bort väldigt mycket ljusstyrka, samtidigt så blir det en rosa ton i det då. Och det var den här färgtonen som konstnären Hanna ville använda då. Här kan man se skillnad om man till exempel lägger på ett ekfaner. Här är alm. Där framträder ju ådrorna i trät väldigt mycket mer. Vi valde också att montera den här LED-panelen eller LED-matrisen på en välvd aluminiumfolie eller aluminiumplåt för att leda bort värme från panelen. Det sitter även i de här konerna som det här är monterat i. Det sitter fläktar som hela tiden drar förbi luft och cirkulerar luften inuti. Nu har vi ju sett här ett exempel med text. Ja. Men skulle man kunna arbeta med bilder på samma sätt också? Ja, självklart kan du göra det. Men då är det nog enklast att jobba med 2D-bilder. Inte så mycket 3D. Utan enkla stiliserade bilder.